så är jag redo. Alltså när ni ser den här videon är jag på Rhodos. Första gången på 7 år står jag på tropisk ö. Alltså jag är så jävla taggad. Jag har precis spelat in en TikTok att testa Avoras Sorrento dress. Ja, men jag älskar, jag förstår det. Transfern ska hämta upp mig. Hon ska ju fan ha problem med ordning på sin hinna. Tal om det. I den här videon ska ni alltså få se när Lisa stylar mig. Men först och främst så har jag ett samarbete med Molly. Och lyssna upp nu. Alltså det här kan vara mitt bästa tips någonsin. Molly är alltså en app i telefonen som letar rabatter. Förstår ni när de hör det alltså till mig? Jag bara, asså det här är fan perfect match. Jag älskar rabatt. Nej men det är så jävla smidigt att använda också. Ni går in i eran app store, söker på Molly. Och jag har ju testat ut den här nu ett tag och alltså det här är verkligen så bra. Ni, alltså alla behöver den här appen. Det är såklart helt gratis också. Och här står det hur ni gör för att aktivera Molly i eran webbläsare. Det ser ut att vara många steg. Men det är verkligen bara typ godkänna. Ni vet. Molly dyker automatiskt upp på webbplatser som är aktiva. Till exempel så behövde jag köpa en ny resväska. Ni vet hur stora problem jag har haft med skiten med rustat, som jag brukar kalla det. Så det var ju sån här jag hade förut när jag bara, jag ska aldrig mer köpa en Epic. Åh, men fan vad jag saknar det här julen alltså. Så jag googlade på Epic resväska. Och där, alltså det var, jag tror det var exakt när jag köpte det, så var det. Jo. Och nu kommer alltså Molly upp så här, va? Spara 100 kronor, frågar Molly mig. Vill du göra det? Klart som fan jag vill. Man kan automatiskt se vars jag kan hitta den här väskan billigast. Det här är också den nyaste funktionen. Alltså att Price Runner finns direkt i Molly. Och det här funkar alltså på vad ni än söker efter. Det var så här fan revolutionerande. Ni vet, jag tipsade ju om en hårmask. På tal om det. Alltså jag har bränt bort hela min jävla lugg. Den nya tekniken jag talade om. Jag har bränt bort min lugg. Alltså det var när jag gick över till platt. Ja, jag ska inte prata om mitt hår. Jag ska försöka inte prata om mitt hår. Color Wow Money. Alltså den här fuktmasken till håret. Otrolig. Den är dock ganska så dyr. Jag gick in här på Lyko. Och då kommer det direkt upp att du har valt en bra hemsida. Så man slipper så här bli skämad. Hur kul är det? Alltså, det är inte kul. Nej, men man ser alltså direkt vad de har för omdömen på Trustpilot. Du har tur. Jag kan förmodligen ge dig en rabatt här. Och här får vi då förslag på rabattkoder som just nu är aktiva på Lyko. Nej, men alltså det här är faktiskt så jävla bra. Ni vet, annars har man kanske kollat på så här, ja, finns det en Instagram-konto? Här får man bara allt servat och klart. Nej, men alltså förstår ni hur otroligt det är? Om ni gillar rabatter, liksom. Och Molly funkar på webbläsaren på datorn också. Om ni är mer en datashoppare. Det är ju egentligen jag. Alltså man slipper gå in på Trustpilot, slipper gå in och leta rabattkoder. Allt finns bara samlat direkt. Och Molly är en dansk app. Där borta har jag gjort succé där. Alltså typ så här 4,9 stjärnor på App Store. Men den är väldigt ny i Sverige. Så vi är så här, vi är först på bollen. Det är också som ett community. Alltså så här, vi kan dela koder med varandra. Så jag har äntligen hittat community som passar mig. Vet du, jag var länge, jag gick ju en kristen grupp när jag var liten, kyrkan, tror du eller ej. Men jag kände aldrig samhörighet där, men här. Shopping och rabattkoder. Så jag länkar till Molly i beskrivningen. Och det är som sagt helt gratis. Och ni sparar tid, pengar och gråa hår. Nej, men ni vet, hur kul är det så här? Ja, hamnar i fade med ett företag. Det gjorde ni nyss. Alldeles för din fan. Så tack till Molly. Ni finns där för oss. När vi behöver shoppa. Nu ska ni få se när Lisa stylar mig och när vi har en helg i Umeå. Ja, har vi inte. Men vi har varit ute på stan. Så ska jag bara tacka den sista. Och nästa video blir förrådad. Hej. Gud, alltså. Lugnet före stormen är det här. Eller det har typ, alltså det har stormat sen igår ska jag tala om. Idag är dagen Lisa ska styla mig. Och alltså jag är så, jag fattar inte varför, alltså varför jag är så här jävla nervös. Jag är typ rädd. Alltså ni vet, jag har inte gjort många collabs i mina dagar. Jag har varit för rädd. Nej, men jag har varit en blyg asocial. Typisk norrlänning. Och vet ni vad jag märkte? Ni vet den här ögonfransböjaren som jag nyss bara, åh jävla vad bra den var. Okej, nu tänkte jag ta i som fan. Så att den sliter bort alla mina fransar. Men den har, ja, helt deformerat dem. Den är typ redan trasig. Vet du om ni hör det? Nu ekar det här hemma. Alltså det är typ första gången vi hör det. Rent och fint. Det var det här som krävdes. Den Sveriges största influencers behövde komma hem till mig. Jag ska ta tag i städningen. Nej, men jag är rädd. Jag är rädd att det ska bli Hansius all over again. En gång var jag med på hans YouTube-kanal. Och min prestation. Alltså det var så vedervärdigt dåligt. Oh! Första och enda gången jag har varit med i någon annans kanal. Poddar och allting har jag liksom tackat nej. Eller jag har bara försökt slingra mig ur. Liksom bara, jo vi gör det. Sen vet ni sen, ja. Det rinner ut i sanden är min specialitet i alla fall. När jag skulle spela in med Hansius. Då drack jag 3 snabba cider innan han skulle komma. När han kom, alltså jag var ju typ redan bakis då. När han skulle, när han kommer, jag drack dem för tidigt. Så jag kände det i videon. Och så hade jag så mycket lösning och fram så jag typ såg ingenting. Och så såg jag det trött ut. Och så var jag bakis.
Oh. Det är bara svårt att vara sig själv när man är så här i ett nytt sammanhang. Eller hur? Jag fattar inte hur alla alltid kan prestera så jävla bra. Så jag tror det är Lisa. Och sen tror jag att hon är med sig liksom två polare. Hanna och Emily. Jag tror att båda kommer vara med nu. Så liksom ska de kolla på. Ja, och så ska jag prova. Kläder. Alltså jag brukar ha ångest bara jag provar själv kläder i ett sådär provrum typ. Åh, oh, jag gett mig in i, alltså vad har ni lurat in i? Men det är, alltså jag måste bara visa hur jävla fint det är, Emma. Jag visste inte att det var så här fint. Nu vill inte jag flytta igen. För dragspelet har också, alltså det har varit ganska lugn och ro ändå. Det nya dragspelet. Och det är inte lite överstyrkt som dona här hemma. Så jag är till och med tvungen att köpa en ny matta. Jag skämdes. Men så vi har ju planer för hela helgen. Alltså Lisa, jag vet hon är imponerande på många sätt och vis. Men alltså hennes planerande, så jag har aldrig mött dess like. Ni vet, jag gör ju alltid sista sekund. Medan Lisa, alltså, hon hade allt så här planerat och klart. En månad sen, mer typ. Hon bara, kan du det här datumet? Jag bara, innan jag hann svara, alltså jag bara ska göra J typ. Då bara, jag bokar så här hotell och restaurang. Alltså så otroligt imponerande. Och vet inte om ni ser det, men någon har ju fyllt 30 så vi såg ses i tisdags. Jag såg fredag idag. Men firade ju min dag med att göra några månaders bokföring. Så hela dagen satt jag med kvitton. Fin dag. Och sent kommer glömma. Alltså där måste ju typ vara typ av självskadebeteende. Håll på med. Det här att jag alltid ska göra till sista sekund. Jag hoppas inte syn. Att jag fyllt 30. För jag firade ju lördagen innan. Alltså förra veckan. Firade jag med att göra botox. Så jag börjar kicka in lite grann. Men det tar ju 2 veckor innan det är fullt fryst, så att säga. Gud alltså, det är helt jävla avkapat. Alltså det var ju en som skrev till min assistent där bara, alla mina fransar förstördes med den där början. Jag bara, jaha, synd du. Någon som inte var det lätt att dressera det här. Alltså, vet du, man känner att såhär, det är lite stressigt. Man vill hinna göra fint. Typ. Det är bus i hela sängen. Man såhär, ja, men då kanske man tänker att ska man prioritera byta sängkläder? Eller ska man göra sockerlag som han också ska ha imorgon? Alltså, så typiskt ni killar ska försöka såhär städa och prioritera. Eller hur? Alltså, ett litet glas bubbel innan det här skulle jag fan behöva. Det ekar! Alltså, det ekar så mycket nu. Ska vi säga vardagsrummet nu? Fan, fint här inne. Tack vare blommorna jag fick när jag ville vara. Nej men alltså, fan vilken skillnad det gör. Vad får en blomma på det här bordet? Visst. Fick jag Maurice. Och den här fick jag mamma Fanny. Och det är 17, det är typ 18 till och med grader ute idag. Alltså vilken jävla dröm. Sen då, efter stylingen. Ska jag äta middag ikväll, escape room. Alltså det är helt jävla galet trauma liksom. Så jag har aldrig haft så här mycket inplanerat hela mitt liv. Så det har aldrig varit så här fint hemma hos oss. Jag har aldrig träffat någon influencer. Jag är rädd. Nu är Ringo. Ja. Hallå? Ja, ni har sett mig själv. Vi sa i Steamer. Ja. Det blir bilder som kommer bli en gif.
10 över. Kolla här att mammas skor. Tycker du om dem? Ja. Sandra! Hur känns det att dra upp? Det går inte Jag tror det var Sandra igen. Hur känns det att dragspelsmannen är tillbaka? Det är en ny man som står på exakt samma ställe. Men det är samma låt jag har hört. Det är samma låt, jag som att möta djävulen på nytt. Det är för hårt kanske. Nej. Det går ju bra. Det är deras energi. Alltså fatta att få jobba med dem varje dag. De känns riktigt proffsiga och duktiga. De ser alltihop. Alltså, du, det jag ska göra en howl. Det tog 5 timmar. Ja, verkligen. Ska den sitta? Nej. Nej. Var är det low waisted? Nej, men faktiskt, det är jävligt kul. Alltså, det är ju... Det är jävligt, men det är kul. Det här är kul. Ja, kul. Vad kul, ja. Ja, exakt. Ja, men riktigt nej, snyggt. Kolla nu, vad känner du själv med trosan? Att den kommer ju synas här. Ja. Känner du att du vill ha den där eller vill du ha den lite mer in? Du menar att jag ska ha mer string? Ja, men lite tror jag. Eller hur? Ja, ja, det var sexigare. Ja. Det fick jag tänka på. Ja, så det är jättebra. Alltså den här lilla gulliga balkongen då. Den här är det längtet efter att sitta på. Vilken utsikt. Utsikt? Den är fan för jävligt. Ljuset bra? Jättebra! Oh my god! Och inte jävel! Det är ju på råd oss! Du ser så lyckligt ut, du känns som hatten! Ja, den är ny! Alltså det är utmanande upp till, alltså... Det är utmanande, men jag gillar det, alltså jag älskar ju ändå lite utmanande. Ja. Du tar bort håret lite så man ser öringarna, liksom sådär. Ja, oh, så. Oh my god! Ja, jag missade det utan. Jag tror vi har det. Oj, alltså det går fort när jag pratar jobbar! Åh, helvetet! Finns det någonting som du skulle vilja säga om kläderna eller något som du tänker på? Jättefin. när tror du att du kommer kunna ha det på dig? Beachklubb med grabbarna. Du brukar säga, och det viktigaste av allt. Ja. Om du känner dig fin spelar det ingen roll vad man har. Just det, jag brukar säga, och kom ihåg det viktigaste av allt. Det är bra, det är fin. It's a wrap! It's a wrap! Jag ska kolla. Nu. Jag tycker att hatten var 10 av 10. Jag tycker också det. Vi är klara med stylingen. Nu har jag stylat mig själv. Alltså jag ångrar att jag inte hade glasögonfransar. Jag kände mig inte så fin. Nu är jag faktiskt lite stressad. För nu ska vi alltså äta middag på Sjöbris. Och det är ju en stor båt. Och det ser så jävla nice ut där. Vi har aldrig varit där. Eller en gång innan vi ens bodde i Umeå. Det räknas inte ens. Jag började typ bränna bort mina hår här. Visst var det? Nej, men jag var verkligen, alltså jag var oroad mig i dagar. Och det var, alltså det var bara kul. Det var inte alls hemskt som jag trodde. Och det här, alltså jag hade inte bestämt vad jag ska ha för kläder. Det var därför det var så jävla stressigt nu. Men jag tror det blir de här jeansen från Mango och den här toppen. Nu har jag gjort en liten crop top, men annars är den hel lång. Alltså jag älskar den här. Från Weekday, 179 spänn. Så nu blir det middag och escape room. Alltså så jävla kul. Jag är så taggad. Alltså nu börjar det roliga. Jag var ute heller på hela dagen. Jag ska dra. Ska du följa och gå med mig då, Morris? Jag känner mig nervös inför escape. Det första jag gjorde var i Gamla stan. Skräck, escape. Då satte jag på så här potatissäck på huvudet och ser. Ja, har du varit med den? Det var ju jättekul. Jag tyckte du den var kul? Den är jätterolig, men det var fan vad den var. Vi har med gaffeln här. Det är speciellt, ska jag säga. Man bara tar den direkt. Ja, jag blandar runt med lite. Man har saften också. Ja. Oh, wow. Det godaste kakan man ätit. Kaka? Vi tog smör smak. Vi smakade jättegott. Mm. Men tajt. Fan vad häftigt. Ja. Sen ska jag öppna presenten nu. Ja. Alltså, har jag fått den här av självaste Caroline? Jag har självaste av. Är det av självaste er? Men ni kan ju det är ingen spons. Det är det. Har ni köpt den här? Jag har gått och rekat och tänkt på det. Nej. Så jävla fint. Det känns för mycket. Nej. Jag fick bra mönster, sådär. Roma. Är det sant?
Jag är hemma igen. Alltså inte konstigt att det blev lite stressigt för mig. Jag trodde att vi skulle se 16.30, men det var egentligen 17.30. Så jag kom ju till restaurangen och trodde jag var jättesen. Men de bara, du är först här. Jag bara, men gud liksom. Sen såg jag att jag hade ju sett fel. Men det var alltså, det var ändå otroligt. Det var en sån där god tid. Jag är gärna om. Så var ni stylingen. Jag bad ju Måns filma behind the scenes. Så jag hoppas han skötte det bra. Det var ju samarbete med H&M. Den här kjolen. Skitsnygg. Linneskjorta. Så den här kommer jag använda så mycket. Och bikinin. Alltså den älskade jag. H&M har rätt blommor. Såg jag inte ens. Det är små söta blommor på. H&M har ju fan bäst bikinis. Och sen, alltså det har verkligen varit så jävla trevligt ikväll. Alltså att de hade köpt en present till mig. Att det blir fan tårögd. Så visst ni vad jag ska säga. Jag känner mig helt ställd. Att de har köpt en present till mig. Det är så jävla fint. Så jag vet inte vad jag ska ta mig till. De har också bjudit med mig på det här. Alltså det, ja. Helt otroligt det Swarovski. Så inte var det här billigt in. Vi har inte sett så många gånger. Och så har vi köpt så här fint halsband. Alltså så här fint köpindes jag till min mamma. Och hon födde mig liksom. Det var så kul. Alltså jag tycker verkligen det är kul på escape room. Men alltså jag vet inte. Jag suger något så jävligt på escape room. Varje gång jag kört det. Alltså jag känner såhär. Alltså jag känner aldrig så dum som på escape room. Jag är fan inte bra på det. Jag svarar att jag druckit ganska mycket. Och så trevligt att äta middag på en båt. Jättebra ställe. Alltså att vi aldrig har varit där. Men det känns som att det är typ många ställen i Umeå vi aldrig har varit på. För att förra sommaren så jobbade Måns på Volvo och jag var hemma och liksom dragspel. Imorgon fortsätter det. Nej men imorgon blir det round 2. Imorgon ska vi på Rex. Och det är ju alltså klubben här i Umeå. Slottet mitt emot. Ja, det ska bli så jävla kul. Så måste jag nu så där göra det sista med min bokföring. Vad bra att jag lämnade det till en fredagkväll när jag är full. Tror ni det kommer bli bra? Alltså kommer det bli korrekt liksom. Jag skickar in. Men nu är klockan snart 12. Jag är lite rädd att komma och drömma mardrömmar nu. Det var så jag kände att jag presterade inte på den där stylingen alltså. Folk som ser mig för första gången på Lisa så kommer jag bara, vad fan är det? Alltså det känns som att jag typ inte ens sa någonting. Åh, det var verkligen hans just all over igen. Alltså jag blev typ stum. Så första gången jag träffade Måns familj. Ni vet, jag var ju tyst 2 år och var tyst innan jag vågade vara mig själv. Så det är sjukt vanligt att jag fick det här halsbandet Måns. Ja men jävligt sjukt. Jag har ju en present till det men jag vet inte när jag ska ge det. Har du en annan? Men varför fick inte jag det på min födelsedag då? Men det kändes som att du var så stressad med din skit. Ja, jag alltid, och då tänkte jag alltid tid att öppna en tänkte jag att vi ska ju ändå fira det som på helgen. Och det var väl kanske roligare då att ge det. Ska få imorgon typ? Ja då tänkte jag först tänkte jag men kanske idag när du kom hem. Eller, men då mådde du så dåligt. Jag mådde inte dåligt. Ja, sen, mådde inte alls dåligt. Det har ju som inte var något tillfälle att ge. Nu kom han! Hej älskling! Och du undrar vars matte har dig då? Kom det du? Ska du sova med Matti nära Mattis ansikte? Jag gillar Matti mest. Hej! Var du lugn och fin idag? Har du sagt att han ska hemma själv imorgon? Nej. Säg det inte åt han. Han oroar sig så mycket då. Kanske du kan sitta ute på balkongen. Det var någon som skrev bara, skriv inte att han är ensam hemma. Men att någon tjuv skulle ta han då från våra balkong. Ja. Ja. Var det det hon? Jag vet inte. Ingen skulle ta tjuv. Vi satt ut motstånd. Han hade fan gladeligen gått med om de kom och hämtade han. Eller hur? Så här många nya finnar har jag. Han är så trött. Han måste ju ta hand om min son. Godnatt. Jag är så svullen. Så det är inte bra. Alltså nej, jag vill inte se ut så här idag. Hur kunde det bli så här illa? Alltså jag är så bakis. Nu ska jag börja sminka mig för round 2. Men det ser ut som de gamla fillers när jag är tillbaka nu. Ah, du värsta så kan hända människa. Det är för mig. Alltså jag kollar tillbaka på gamla och gamla bilder. Och alltså hur länge hade jag den där stora, stora tantanäsan? Hade jag bott i USA? Jag hade stämt kliniken. Han gör en till resorb. Alltså det är det enda jag kan göra. Förlåt för att jag sög på filmen igår. Jag var så stressad och rädd. Helt i onödan som vanligt. Eller jag kanske inte helt i onödan. För jag känner mig inte så nöjd med min prestation. Alltså jag kommer nästan våga se för att slutresultatet. Åh, ni måste vara snälla mot mig. Ni måste kommentera bara wow så här. Oj, jag var så kul och igår och gud. Åh, det var kul. Det bara väller över mig. Alltså sen minns typ inte jag vad jag sa igår. Alltså ni vet jag drack inte mycket. Men ändå så, alltså jag får så lätt minnesluckor. Det är inte så att jag inte minns någonting, men sådär, jag har, alltså, jag får såhär, vad gud, berätta det ens vad vi gjorde för skriven, alltså, det vet inte jag. Alltså, jag tror jag hade ätit dåligt igår och därför det vart som det vart. Svullen bakis, vad gör? Mumsa på frukt och drick fruktjuice. Du är uttorkad och har lågt blodsocker.
Men escape roomet igår. Vad var det för tema då? Nej, men det var ju... Jag vet inte om jag någonsin fattade det. Det är så här, skulle vi hitta mörn? Mörn? Nu måste vi ge oss ut. Det är typ, vad är det, 18 grader idag? Jag är jävligt skönt ute. Klockan 18 ska vi träffa Antonia och Elin och äta middag på uteservering. Det där kommer flyger. Sen ska vi ha mellokväll här hos oss med drinkar. Sen ska vi på... en bar. Fasigt, ja. Ja. Det är ju en jävla drinkbar. De kan ju bli jävligt duktiga. De har ju fått utmärkelser för att fan vara världens bästa bar. Världens bästa barpris, typ. Ja. Nu, så vi tänker ju då egentligen ta vara nu på solens strålar här idag. Fira typ, så här, jag har fyllt år. Ska du ha med en present nu, eller? Vad tror vi om det här? Ska jag fortsätta? De är inte helt perfekta, men det är mycket bättre. Jag ska fortsätta lite då. Okej, men svid lite annan. Är du taggad på den här dagen då? Men jävligt taggad, det känns skitkul ju. Du klickar ju som fan med Antonio och Elin. Ja, faktiskt. Fan, deep talk. Så det är deep talk? Ja. Men vadå? Ja, man kan inte säga, det var som bara moss emellan. Hur är du nu då? Wow! Det sjuka är att jag börjar uppskatta den här ryska luggen. Jag har samma linne som igår. Det här är mitt nya favoritlinne. Det kan matcha till allt också. Så det var bra köp. Fantastiskt köp. Och nu har någon stressat på mig som fan. Att vi har bråttom ute i baren. Jag måste förstå att din kvinna är lite trött idag. Och så tänker jag den här jackan. Alltså först hade inte jag tänkt behålla den här ju. Så jag var ju lite ledsen. Men jag hade ju såhär packat ihop och skicka igen paketet. Sen hade jag glömt att stoppa i den här. Men nu är jag så glad att jag... Alltså den var så snygg att ha som jacka, visst. Ja, alltså hur snygg som helst. Så jävla lyxig. Då går vi. Så varmt jag vet inte om det var. Det blåser alltid som fan i Umeå. Hit ska vi ikväll, om jag orkar så länge. Jag fattar inte hur det kunde bli så illa för stackars mig. Kolla om jag har ställt ut blomsterarrangemangen till Sandris födelsedag. Men Margarita med tequila, ja. Jag har ingen tequila. Nej, men alltså när jag börjar tjäna lite pengar då ska jag börja köpa. Men tequila behöver inte vara dyrt. Nej. Det finns en tequila som kostar typ 800, nej 200 va? Men vi vill inte ha dit. 800. Det är typ mitt studiebidrag. Nej. Vi ska ju ha en drink då. Ja. Du och jag. Vad är det? Ja men Sandra, du kommer fatta att det sker. Ja. Man tävlar ju många drinkar, många drinkar. Nej, man tävlar ju blanda drinkar. Jaha. Ja, och jag och Elin smakar. Ja, ja. Det är mellanlandning hemma. Jag har svirat om. Alltså jag är lite osäker om jag ska ha den här. Jag älskar den ju så mycket, den här toppen. Nu, jag känner mig nu så här bakisvullen och inte på mitt bästa. Men jag kanske bara ska äga det. För hur cool. Klockan är typ 9 nu. Halv 9. Änti och Elin hade gjort en överraskning till mig. Alltså så jävla gulliga. De hade vid 11 så här, satt upp ballonger, hade med sig bubbel. Och därför Måns var så jävla stressad med mig. Jag bara, vi måste gå nu typ. Jag tänkte bara, men vad hela friden är stressad. Så jävla fina. Och vi har, alltså jag vill typ bara hänga på den. Och så har de gjort en överraskning till mig. Alltså så jävla fina. Men vi hade så jävla kul när vi hängde med dem sist i Stockholm. Nu har vi också haft så kul. Vi har käkat middag. Och nu har vi alltså kommit hem, städat undan och gjort klart för mellokvällen. Så Lisa och Hanna har precis kommit hit med full festschema den här helgen. Alltså så kul. Visst. Halvin fucking viking. Det är det mesta. Hanna, gillar du oliver? För de här. Jag hade samma upplevelse första gången jag åt den jäveln. Och nu har ni druckit hela dagen. Blev du förvånad när du blev överraskad? Nej, du visste. Du visste. Du får inte säga någonting. En halvtimme senare står Måns i mig. De har inte överraskat dig. Hur glad blev du då när du visste att du skulle bli överraskad? Ja, men det var ju jättekul. Det var jävligt fint. Ja, det är lite. Vad har du rysningar? Gillar du Loreen? Det är bara av tanken, tror jag. Det är nu. Det är en annan kvinna. En annan halvnaken kvinna. Ni vet ju, jag är kameraman. Utan ett liv. Du är världsbran. Du är helt jävla stabil. Linsen rör sig in.
jäkla härlig atmosfär. Alltså jag skulle jättegärna ha en kvar. Vi har ju en svensk person av den. Retan kallas det. Favoriten är Bulldog. Det är min favorit. Är den bästa? Den är bäst. Den kan bli sugen på den. Ja, hemma. Ja, hemma. Fan vad stor den var. Kolla priset. Alltså jag tror att det här är bourbon, röd bärmat och Aperol. Den var god, men det är ingen ny favorit. Oh, ganska bra va? Idag kör vi. Oh, jag kommer att se till att Sandra också i några år. För att jag är hennes partner. Alltså jag älskar din jacka, den är jävligt cool. Den är min favoritfärg, alltså så jävla cool. This is cool. Hon har ingen idé vad här på festivalen. Oh, vad kallt! Vi går häng på dem där och går in med dem. För annars är vi fucked. Kan inte prata oss in? Nej, vi måste hänga på dem här annars vi kör. Snicksacka oss in? Båda till oss på tv. Kolla, jävlar man kollar. Går du på Max? Ja, så jag måste nästa gång. Ska du överleva eller? Men jag då? Men tar du den här, går på Max. Du skickar vad som finns på menyn. Jag går till Theo. Är det sant? Heter du Sandra? Ja. Hej, hej, kingeling. Ja, nu duschat. Nyligen duschat och gjort mig fräsch för sänggång. Kvällen var skitkul. Full pott. Det var action hela vägen. Börjar med några drinkar. Jag började med några drinkar. Jag gjorde dem lite för starka. Lite för mycket sting, helt enkelt. Får ut på facit. Drack några drinkar där. Duktiga cocktails. Jag träffade lite folk och sådär. Därmed blev lite... Jag blev för onykter för kvällen. Där har jag inte kunnat leverera på min fulla potentiella nivå. Så att jag kände att jag har... Au! Kör svårt. Har det så bra. Puss hej. Jag har slått någon slags rekord idag för oss tror jag. Jo, jag har druckit alltså, nej men alltså det är någon fruktansvärda minne tror jag. Alltså vi har ju just någon aning och så. Man har inte varit igång på länge. Man är ju för fan, man är inte där. Vi är ju ringrostiga. Ja. Vi har haft jävligt kul idag. Alltså den här hela helgen. Alltså min hud mår inte bra just nu. Jag är lite orolig. På fredag åker vi till Rådås. Alltså jag kan inte förstå att det är sant. Fattar du? Det är typ såhär 5 dagar. Nej, alltså det går för fort. Vi kanske kan hämta ut min nya resväska imorgon. Om vi hinn. Vadå då? Det går så fort. Jag är orolig. Så vi hörs imorgon istället. Det är bra.